Malin och Malin knackar på i samarbete med Crème Bonjour. Det finns en för alla. Jag jobbade ganska hårt under 10 år på att framställa mig som att jag mest söpknullade och var ute på turné och var Sveriges snyggaste tjej. Klackkaoset! Nej, för att jag ville ligga med honom sen första gången jag såg honom på TV. Idag ska Malin och Malin hälsa på Sveriges snyggaste kvinna. Det ser vi väldigt mycket fram emot. Jag knackar på direkt. Knacka på. Tja! Rickard, vad roligt att vi får komma hit och hälsa på dig. Vi har med en korg. En surprise. Jag känner mig som Brasse i 5 myror. Ja, det gör du. Du får kolla den här. Du ska få se sen. Okej. Okay. Ja. Först ska vi äta. Nervös. Ost och kex. Snacks. Toppen. Vi måste ju prata lite Melodifestival. För saken är den att du är kanske den som sitter på bäst skvaller och smaskigaste historierna från Melodifestivalen. Jag var så full under de där 10 åren så jag kommer inte ihåg någonting. Men jag ska göra mitt bästa för er. Jag ska det. Ja, vi måste försöka få fram de här minnena. Hur många festivaler du har jobbat med? Jag tror att jag har gjort typ 30 någon. Varit inblandad i mer än 30 bidrag totalt. Ja, det är otroligt. För du började din karriär i After Dark och Du blev Sveriges snyggaste kvinna. Och sen har du gjort Pride-låt och du har ställt upp med Melodifestivalen själv. Ja. Och sen har du då legat bakom, ja vadå, 25-30 bidrag liksom i Melodifestivalen. Ja, jag tror det passerade 30 och sen så att någonstans är det så svårt att dra gränsen. För att jag har gjort så mycket konstiga saker i den där tävlingen. Men du, hur gick din låt nu igen? Refresh our memories. Nu ska vi se. Det var en operasångerska med ballongen på huvudet som sjöng refrängerna. De ska inte ens ge mig på. Själv så stönade man så här. Vilket år var detta? 2005. Jag jobbade ganska hårt på under 10 år på att framställa mig som att jag mest söpknullade och var ute på turné och var Sveriges snyggaste tjej. Och var du inte det då? Gjorde till en viss del, men jag har alltid haft en hjärna. Men du säljer inte gig på som Sveriges snyggaste tjej på en hjärna. Var det många som stötte på dig? Alltså, det säger ju en del om straighta män när de uppenbarligen fullständigt skiter i att jag är kille bara för att jag ser ut som deras någon form av porrfantasi. Men Rickard, du har ju jobbat genom åren med många av de största numren. Hur går det till när de liksom anlitar dig och vad är det de vill ha hjälp med? De vill bli snygga. Men jag har ju mest jobbat med så här hela konceptet. Och där är ju just Chanet ett exempel som gör det ganska tydligt att förstå. För där börjar man inte med att göra kläderna. Där börjar man med att lista ut hur det helvete ska man lyckas byta om så här många gånger på 3 minuter på scen. Första repet var en sån katastrof innan allting satt. För att byterna som folk inte ser skedde ju på scen inför en fullsatt arena. Så du ser på riktigt hur dansarna står så här liksom i kamerabild och är jätteglad. Och sen bara ut här och byt om, byt om, byt om, byt om. Och glider in med någon jävla gran i handen liksom. Och det funkar ju för att det är TV. Men hur hanterar du dem när du liksom träffar de här för första gången? Den enda jag hade problem med var Sebastian Karlsson. För jag har ju samma frisyr. Nej, för att jag ville ligga med honom sen första gången jag såg honom på TV. Så att vi sitter alltså, Camilla från skivbolaget Warner och Sebastian kommer till mitt kontor och vi ska möta. Och jag kan inte titta på Sebastian överhuvudtaget. För typ 10 minuter in i mötet så är det så pinsamt för att jag inte kan möta hans blick. Så jag får lov att säga det. Okej, jag ville ligga med dig sen jag såg dig på TV första gången. Nu är du värden. Och sen slutade jag titta på honom igen bara. Ät nu lite ost och kex här. Du ser helt sugen ut, varsågod. Så nu måste vi se. Jag har med mig överraskning åt er tjejer. För det känns som att ni vill ha så här riktigt bra skvaller. Mm-hmm. Kan det vara så? Men då har jag inte infört... det är en muta. Ja, jag ser ju mutan, men jag måste ju försöka komma i bikinisäsongen och känna. Så att jag har med mig så här. Så att fröken Colin, du känner igen den. Du kan jag hålla? Ja, du fattar vad du är tilldelad. Och fröken Ros. Nej! Jo. Jag känner att du också ser. Nej, Erika, jag har barn. De kommer bli retade i skolan. Nej, de kommer bli så lyckliga och stolta över sin mamma. Så. Gud. Lyssna nu på schlagerstylisten och kila iväg och byt om. Yeah.
du, Rickard Engfors. Den här förnedringen kommer jag aldrig glömma. Nu är det payback time. Vem har legat med vem då som vi inte känner till? Ja, men där kommer det just grejen. Jag hade ju gärna legat med massor med folk. Men jag är ju som sagt alltid för full och missar ju alla de där sakerna. Däremot så finns det ju några i journalistkåren som är rätt duktiga på att hålla den fanan högt. Fast då pratar jag nog kanske om, ni vet, såna här manliga kollegor. Ja. Och någon annan tidning. Ja. Ja, givetvis. Alla på Expressen sköter sig alltid oklandigt. Jag vet. Vi har ju med oss lite grejer till dig. Mm. Överraskningar. Ja, härligt. Vad ska jag på mig? Gyllene skor, det handlar inte om en race. Har du någon aning om vart jag vill komma med den här dojan? Nej, men jag tänker Carola Aten. Just det. Men jag vill bara poängtera när det här nu förevigas i tv att den här klacken skulle Carola aldrig sätta på sig. En sån här transportsko. Varför då? Har du till och med glitter? Ja, men det är ju en långfärdssko. Är det någonting liksom... hon har när hon går powerwalks? Liksom? Nej, då har man en ordentlig klack. Inget sånt här. Nej, men du tänker på givetvis Eurovision i Aten där klacken på hennes stövel går av sådär 2,5 minut innan hon ska på scen för Jesus. Några 100 miljoner. Och det blir så här. Känslan på alla oss andra runt omkring. Och så här, för en millisekund står allting still. Och sen ser du så här, en liten schlagerfjolla springa gatlopp till låsen och tillbaka. Och det var du? Ja. Klackkaoset. Det är liksom dödsklacken nästan, eller hur? Ja. Det hade varit värre om hon hade behövt gå in utan en halv framtand. För det har också hänt, Carola. Ja. På väg. Hon står, jag får något så här, vi har skilts åt på kvällen i Aten. Alla har gått sina rum, man är så trött efter de här långa dagarna. Så får jag ett sms, kom till mitt rum. Nej, jag ska sova nu. Nej, men kom, det är värt det. Och sen så öppnas dörren och då står människan utan en halv framtand. För då har hon fått lite feeling och sjunger lite i någon flaska av glas och slår av en halv framtand. Och det här är så här, ja men okej, imorgon är det bara några 100 miljoner människor som ska tycka att du är lite fin att titta på. Och där står... Som rulle. Ja. Den härliga Carola, vad hade den här cirkusen varit utan henne? Här har vi en annan, det här är 2006. Det här var i Expressen. Carola skyddas av livvakt. Det här ska jag ha på mitt CV. Låt oss illustrera artikeln skyddad av livvakter med en typ 32 kilo tung skivbolagspresskontakt och en benig schlagerriksbög bredvid. Det är massor av roliga grejer du har gjort som vi har pratat om, men vi har också förstått att det inte alltid har varit lika roligt genom din karriär. Nej, det har ju inte det, men det är väl, jag tror att jag fattat det först de senaste åren. Mm. För jag hade ju något sån där vändpunkt i livet vintern 2007 när jag verkligen kraschade så fullständigt och landade i en sjukhussäng och vaknade upp och en läkare liksom tittade på mig och säger, vad glad att du lever. Och då är det lite svårt att inte öppna ögonen. Och efter det har jag ju fått ADHD-diagnos och gått i terapi och börjat förstått mig själv och varför jag har gjort, men det är bara att titta på min CV, det ser ut som att antingen är en mytoman eller så är en helt sinnessjuk. och svaret stavades typ ADHD istället. Men jag menar, jag ångrar ingenting jag har gjort och jag har haft skitkul hela tiden. Men det har ju liksom kostat på. Mm. För jag kan aldrig göra någonting halvdant. Jag kastar mig ständigt ut för stupet. Och det måste få vara så. Och det är väl också säkert därför som det har gått bra. Mm. Får man säga så? Mm. Nu i år för första gången ska jag sitta hemma så här, i soffan och titta bara. Det ska bli jätteskönt. Och läsa om alla chocker och kupper och attacker som ni ska förse mig. I säng med Rickard Engfors. Mm. Nu ska du få lite snabba intima frågor här. Rickard Engfors, vem har haft den hemskaste outfiten genom åren? Dött lopp mellan Sareks gräsliga pälstunnor och Pernilla Wahlgrens bulgariska konståkningsklänning. Från 2008. Du har ju sett väldigt många kändisar nakna när du har klätt om dem. Vem är snyggast utan kläder? Måns Zelmerlöw är jävligt het i kallingar. Lena PH eller Carola? Kan man inte få båda? Jag har aldrig känt mig så här straight i hela mitt liv. Vem vinner Melodifestivalen 2014? Sanna Nilsen. Mm-hmm. Utan tvekan. Mm. Hon vinner hela Eurovision. Tack så mycket för att vi fick hänga med dig idag, Rickard. Tack själva. Haft väldigt kul. Avslutar med ett idolporträtt. Ha. 1, 2, 3. Malin och Malin knackar på i samarbete med Crème Bonjour.
Det finns en för alla.